Men 30 poäng. Det är magiskt. Så, ja, det var ett magiskt ikväll. Ja, men också efter den här veckan, för den har varit rätt tuff faktiskt. Den har varit liksom... Nej, men den var jobbig den här veckan. Det har varit mycket träning. Väldigt rolig dans. Alltså jag älskar dansen, men i och med att det är väldigt intensivt så har det blir man ganska trött i kroppen. Testa nya kast och sånt där. Kroppen tar mycket stryk. Men alltså den där... Den här trappan. Jajamän. Nej, den... Eller hur? Det är ju fett. Nej, men alltså jag var tvungen att säga... Är det en jättelång person eller är det liksom... Ja, nej, men det var rolig. Ja. Det var ju... Vad coolt det. Men alltså den där sätter man inte på första gången, eller? Jo. Nej, det har jag fattat. Nej, men det gjorde vi ju. Yes. Nej, vi tränar inte. Nej, vi tränar supermycket. Ja. Okej, men du säger att du har tränat mycket och så. Och om jag inte säger fel nu så Malin, din syster, hon är till och med lite orolig för dig för att du går så mycket all in. Nej, men hon vet ju att om jag går in för någonting så gör jag det liksom hela vägen. Och då spelar det ingen roll om jag har ont eller gråter eller så. Då åker jag bara dit i alla fall och ger mig inte förrän jag har satt det. Och det är väl därför hon blir lite orolig som stora syster. Att hon vet att jag kämpar tills jag spyr, typ. Men det gjorde jag inte idag. Nej. Jag tänkte, har hon spyr? Jag kämpar ändå, men nej. I den där? Där, jag har fortfarande kvar det, liksom. Och nästa vecka, musikal. Vad blir det? Ja, men det tycker jag. Får du säga det? Jag tycker att det ska bli superkul, eftersom jag gillade musikal när jag var yngre, väldigt mycket. Jag var liksom musikaltjej, jag tyckte teater och sånt där, musikal var ju min grej. Ja, men vi hoppar att säga då, ifall vi inte får. Ja, det men, kan vara hemligt. Ja, det kan vara hemligt. Ja. Men apropå teater, jag måste bara fråga, du nämnde en liten tuff tid. Och att teatern kanske hjälpte dig lite i skolan nu. Berätta, det var en nyhet för mig. Nej, men alltså, det var ju perioder i skolan där jag blev mobbad. Och grejen är vad jag ville med det här också inslaget var ju att visa att jag vill inte lägga fokus på dem som är elaka, utan jag vill lägga fokus på de barnen och kompisarna som jag hade som gjorde att jag hade kul, fick vara med själv, vi fick göra liksom, det var en sån glädje. Och det hittade jag där väldigt mycket, för jag kände mig inte... Nej, men som alla andra i skolan. Utan jag kände mig lite annorlunda kanske. Och det gjorde jag inte på teatern. Där var vi alla lika galna, typ. Alla lika annorlunda. Alla lika annorlunda. Alla fick vara som man ville vara.